Och det där som sagt, ja det är. Jag vet inte, det är fint morgon och jag vet, oj jag får ett terrassevarm idag. Nej jag får ett terrassevarm idag. Fyra. Jo. Ja, jag kommer i bund ju. Jag kommer för dig när jag är i bund. Oh, wow, det är fint på dig. Ja, det är bara brinn inte, sunn inte.